Jag hade jobbat på fabriken sedan sommar 62. Hade hoppats att få jobba länge. Så det är klart jag blev besviken när de sa att jag fick gå. Förra hösten i fabriken stod igen. Och de kom och informerade att de måste investera i den nya fabriken utomlands. Men när de hade pratat färdigt reste jag med mycket värdigt. Så det vi nog kände allihop lite till mans. Lite grann ska en man väl ändå tåla. Lite grann ska en man väl ändå palla med. Fast en hjärtat nästan brister i sin håla. Brister man väl inte ut i gråt. På att sätta sig på kammaren och måla fan på väggen är väl inte någon idé. Lite grann ska en man väl ändå tåla. Lite grann ska en man väl ändå palla med. Jag fick sluta på fabriken och gick hemma mest och drog. Jag tog mig väl en jävel eller sju. Och min kärring blev besviken och familjelivet dog. Så nu har jag varken ungar eller fru. Men min kärring hon sa vi kan väl gå på terapi för att reda ut problemen som vi har. Men jag är ju fan i psykologer och i deras dumma frågor. Det är väl ändå inte någonting för en riktig kår. Lite grann ska en man väl ändå tåla. Lite grann ska en man väl ändå palla med. Fast ett hjärtat nästan brister i sin håla. Brister man väl inte ut i gråt. Och att sätta sig på kammaren och måla fan på väggen är väl inte någon idé. Lite grann ska en man väl ändå tåla. Lite grann ska en man väl ändå palla med. Lite grann ska en man väl ändå tåla. Lite grann ska en man väl ändå palla med.